Jag kom in lite efter slanten, men ja. Du blev väl lite av en så här paniklösning, fick jag höra. Ja, lite så här bonuspanik. Ja, nej, men alltså, det känns bra. Mm. Alltså, det var inte så mycket att fundera på, det var ju bara... Det var så, du bara tackade jag utan att... Nej, alltså, man hade inte så lång tid på sig att fundera. Det var ju liksom... Snabba beslut. Ja, det var snabba beslut, men jag kände liksom att ja, man har ingenting att förlora på det liksom. Okay. Så det var... Men blev du uppringd då av produktionen och de sa, vi behöver en till? Och så kände du ja? Ja. Ja, okej. Okay. Hur har inspelningen gått då? Alltså jag tänker, hur är det att visa, för det blir ju riktiga känslor där inne antar jag. Hur är det att visa det så här, inför kameror och typ så här, konstant inför andra människor liksom? Vad var frågan? Ja. Jag tänker hur det är att... Nej, men jag tänker under inspelningarna så visar ni ju mycket känslor framför kameror, för det blir ju riktiga känslor antar jag. Hur är det att liksom allt filmas och att allt kanske tas om och man ska ja, men, öppna sig upp för typ hela svenska folket? Jo, men alltså det är klart, det är inte som att dejta tjejer på, ja men alltså på alltså liksom helt vanligt, alltså utan, alltså det är ju ganska stor skillnad av kameror och massa folk runt omkring, helt knappt tysta. Så att det var ju en speciell, och liksom att våga liksom bjuda på sig och visa känslor och grejer, alltså det är klart, det är kanske inte det enklaste, och man förstår ju att, ja det är kanske inte det enklaste för tjejerna heller liksom. Nej, märktes det att det var så här från båda håll liksom? Nej men det är, vissa har ju lättare för att visa känslor och vissa svårare. Mm. Och speciellt när det är kameror dessutom. Mm. Så att, Är det mycket liksom uppstyrt då? Jag tänker för att ni dejtar ju en del stycken och ska hinna med och det ska liksom tas, jag antar att det går ganska, ni ska ta ganska snabba beslut ibland och så här. Är det uppstyrt liksom av produktionen att så här, nu har ni de här minuterna, nu måste ni bonda här? Eller hur känns det? Är det liksom, känns det så här lite för inruta typ, eller har det flytit på? Nej men jag tycker att det flöts på bra med dejterna. Det är klart, ibland hade man väl gjort det på, velat gjort det på sitt sätt. Ja. Men man får anpassa sig efter situationen och så länge man liksom får träffa jättefina tjejer så har jag liksom, ja men, då får man anpassa sig. Du är ju inte heller bonde på heltid har jag fattat det som. Nej. Eller? Nej? Är det liksom mer som en hobby eller hur mycket håller du på så att säga? Nej men nu håller jag på mycket. Så att det, ja. Och för de som inte har koll på det, så här, var håller du hus och vad gör du? Rimbo. Utanför Rimbo ligger gården och jag är landbonde.